Ny dag på Gotland och välkomna till en ny vlogg. Vi har precis varit och tränat, men jag tänkte att det fick ni se i förra vloggen så att jag orkade inte filma det. Och nu håller vi på att packa ihop lite för att dra mot stranden. Idag är det nämligen jättefint väder så vi ska verkligen passa på att njuta lite av solen. Och som ni såg sen jag att jag lite av solen igår med mitt halsband liggandes här. Så fick en jävla bränna av halsbandet. Hemma brukar vi fördela körandet väldigt jämlikt. Men här, hittills är det bara Gusti som har kört på Gotland. Min lilla chaufför. Det tycker jag är jätteskönt. Så får jag sitta och luta mig tillbaka och njuta. Plus att Gustav är ju som sagt inte uppvuxen på Gotland men har ju varit väldigt mycket på Gotland. Så han hittar ju överallt utan karta. Och det gör inte jag. Mot Snäck. Alltså vi vet ju att det finns väldigt många andra fina stränder, eller finare stränder på Gotland. Men vid Snäckstranden så finns det en restaurang som heter Snäck restaurang och bad, tror jag. Och där finns det jättesköna såna här solsängar och grejer. Och de har svingod pizza, de hade i alla fall det förra året. Så jag hoppas att de har jättegod pizza även nu. Så vi tänker att det kan vara skönt att ligga lite där. Gustav ska ligga och plugga lite. Jag ska läsa lite ljudbok, chilla lite, jobba lite från telefonen. Så det blir asnice. Nu håller vi tummarna för att det är öppet. Det har varit lite svårt för på vissa ställen har det liksom stått på Google att det är öppet. Sen när vi har kommit dit så är det inte öppet. Sen har på vissa ställen står att det är stängt och så har det typ varit öppet ändå. Det är lite klurigt. Bara därför jag åker på sin bil. Varför då? För att ha det så bra med dig. Det är så himla roligt att vara med dig. Det är bara därför jag är här. Ett väldigt mycket billigare alternativ än Tofta Beach Club. Men också väldigt, väldigt mysigt och fint. Inte lika mycket party, men det behöver man inte ha. Look at this. Där finns en pool. Där är havet. Här kan man äta mat och här kan man ligga och chilla och det tänkte vi göra. Och man kan också ligga och chilla inne vid poolen. Men jag tror inte vi kommer bada någonting idag. Okej. Den här dagen kanske inte blev så rolig att följa med på hittills med tanke på att vi har legat här på Snäck hela dagen. Nu är klockan 16:30. Så nu ska vi åka och handla för att vi tänkte grilla ikväll. Så ni får hänga med på det istället. Alltså det här är det enda albumet jag har på min iTunes Music, eller vad den heter. Och det är då Taylor Swift. Och det sätts på så automatiskt i bilen ibland. Det är lite härligt. We have been doing some shopping. Och här har jag också köpt lite för mig nya bubbel på systemet. Jag såg att de hade fått in lite nyheter och sånt som jag inte har testat än. Så jag tänker att det kan vara en härlig liten semesteraktivitet. Alltså man skulle inte vilja öppna alla samtidigt. Men det går ju inte för sig. Hade man varit typ 12 pers så kanske vi hade kunnat öppna alla samtidigt. Men då får man smaka lite i taget. När man har varit ute och käkat och köpt alkohol ute på restaurang och sen går till systemet så känner man bara Ria. Alltså fan vad obehagligt dyrt det är att köpa typ en flaska bubbel på restaurang. Det är ju alltså på riktigt obehagligt. Medan Gustav pluggar så tänker jag att vi ska öppna ett litet paket tillsammans. Nu ska vi då göra en liten unboxing haul och prata om någonting som är en så jävla bra grej. Och det är rekonditionerad elektronik. Alltså typ förnyad elektronik kan man säga. Den här videon är i samarbete med Refurbed. Och nu ska jag visa er en iPhone som jag har beställt hem. Som alltså är förnyad då kan man säga. Alltså man kan typ säga att den är liksom återställd till ett bättre skick. Här har vi min nya telefon. Nya telefon. Vi har fått ett litet kort. Oh, kolla på det här. Get one tree planted for every QR scan.
Refurbs inriktning är ju liksom att det ska vara miljövänligt och lite mer liksom miljömedvetna val. Alltså att man kan återanvända elektronik och liksom göra den bra igen, eller man ska säga. Thank you for making the planet more sustainable. Det är ju alltid trevligt. Refurb har inte bara telefoner, utan det är liksom massa olika typer av elektronik. Och alla produkter är då testade och reparerade av deras tekniker. Och för att garantera att de här ska fungera som ny elektronik så genomgår alla produkter en process med 40 steg av Refurbs tekniker. Och man kan då välja, om man till exempel ska köpa en ny telefon, en ny iPhone, man kan välja mellan 3 olika skick. Och de skicken man kan välja mellan är mellan som ny, väldigt bra och bra. Så då kan man liksom välja lite utifrån vilken budget man har och hur viktigt det är för en själv, helt enkelt. Någonting som jag tycker är extremt viktigt om man beställer till exempel en telefon eller något annat med batteri är just det här med batteriprestandan. En del av de här 40 stegen i den här förnyande rekonditioneringsprocessen hos Refurbed är ju såklart att se till att batteriet funkar som det ska. Och Refurbed vill ju såklart undvika liksom elektroniskt avfall, så man byter endast ut batterierna om de har mindre än 80% av sin kapacitet kvar. Men har de sämre än 80% så byts de självklart ut, så att man liksom har ett nytt batteri. Så om ni vill beställa hem rekonditionerad elektronik så behöver ni inte liksom vara så orolig över att tänk om jag inte gillar produkten eller så, utan du har 30 dagars period hemma att liksom testa produkten och se, är det här det jag förväntade mig, är det här det liksom jag känner mig nöjd med. Och man kan ju alltså spara upp till ungefär 40% i kostnad av att beställa rekonditionerad elektronik. Och mycket av Refurbs elektronik kommer från företag som tyvärr liksom byter ut sin elektronik lite snabbare än vad man kanske egentligen behöver. Och det är ju väldigt viktigt att inte liksom bara slita och slänga med elektronik. Det är inte så schysst mot miljön, helt enkelt. Om ni vill veta mer om Refurb så kan ni bara gå in på länken under videon. Okej hörni, här kör vi lite close-up på telefonen. Och som ni ser så är det liksom inte en enda repa. Och den ser helt ny ut och den känns helt ny. Very, very, very nice. Nu har vi börjat förbereda lite grill. Och alltså, i Spanien-vloggarna så pratar jag ju då om min marinad i båda vloggarna. Man bara, vad bra. Nu har vi köpt en marinad istället. Det får duga. Vi ska ha lite halloumi. Alltså, ja, samma som förut. Halloumi, champinjoner, lök, tomat. Men hörni, det är ju jävligt gött. Det är ju trevligt. Nu när Gustav drog iväg och sprang så tänker jag ta ett litet ord för ett väldigt underskattat snacks. Det bästa med de här är liksom att det blir aldrig för mycket. Man kan bara fortsätta. Gustav är som sagt ute och springer. Jag har börjat förbereda lite med maten. Så här ser det ut nu på tal om marinad. Sådär, någonting. Och nu tänkte jag sätta mig och jobba lite och föra över lite vloggfiler till Wilma. Det försvann en. Gustav Ström. Och där, nu har jag duschat, gjort mig i ordning för kvällen. Vi har även hunnit tvätta. Och alltså, det måste jag säga är så jävla nice med att hyra en lägenhet istället för att bo på hotell. Alltså man kan säkert lösa tvätt på något sätt ändå. Men att kunna tvätta och slippa ha med sig 10 000 grejer när man ska vara borta är så skönt. Jag har liksom med mig bara 2 träningstights och typ 2 sportbehår. Och det känns bara väldigt skönt att kunna fixa med det. Så att jag känner mig lite i ordning gjord för kvällen. Jag ska lägga mig i sängen nu och skriva poddmanus, för ganska tidigt imorgon bitti ska jag och Matilda podda. Gustav ligger och kollar på en dokumentär. Och det känns bara så skönt att ha en lugn kväll. Igår var vi ute och käkade på restaurang, vilket var jättetrevligt och liksom kul och så. Men det var väldigt mysigt att bara vara här i lägenheten idag och bara ta det lugnt och ha lite så här vanlig kväll typ.
Men vi hörs imorgon bitti och fortsätter vloggen imorgon helt enkelt. Hejdå! God morgon. Klockan är 6:15. Och jag ska börja podda om en kvart. Jag ser ut som ett litet troll och har börjat koka kaffe. Under hela pandemin så poddade jag och Matilda hemifrån. Men sen började vi podda på Acasts kontor istället, alltså i studion. Och nu under sommaren så kör vi på distans igen. Det funkar ganska bra. Det känns ändå kul att hålla igång med podden under sommaren. För det känns som att så här, många lyssnar ju på podd på sommaren. Man sitter i bilen eller på något tåg eller flyg. Eller man kanske känner sig ensam när alla andra är iväg och gör massa grejer liksom. Så jävla gött. Nu sätter vi igång med podden. Klockan har hunnit bli 17:00. Sen vi hörde senast. Vad bra. Men vi har verkligen inte gjort någonting idag. Eller okej. Nu gör jag. Vi har visst hunnit göra massa grejer idag, men jag har bara inte filmat. Vi har bland annat hela förmiddagen fram till lunch så chillade vi bara hemma. Jag och Gustav satt och jobbade båda två. Och då kände jag bara så här, det var ingenting att filma mer än att jag började podda. Sen var vi på fika hos Gustavs mormor och morfar som bor här i Visby. Sen var jag och Gustav och tränade. Och nu har jag då snabbduschat och gjort mig i ordning för middag med Gustavs mamma, morfar och mormor. Så det blir jättemysigt. De har redan hunnit gå lite i förväg för jag var tvungen att skicka in en jobbgrej i sista sekund innan jag gick. Och alltså snälla gud. Snälla gud. Men alltså hur härligt är inte det här? Nu klädde jag mig lite varmare än vad jag egentligen behöver. För att inte eventuellt börja frysa senare. Jag känner redan att det är varmt med the kavaj. Kolla på massa glass. För mig blev det en sea salt caramel. Vad mycket jag filmade idag. Något. Vi var i alla fall åt på Surfers. Det var jättegott. Precis som det brukar vara. Jag har ätit på Surfers i Stockholm förut. Och varit väldigt nöjd alla gånger. Och by the way, jag har börjat med franserum igen. Jag använde franserum för flera år sedan. Och nu har jag inte gjort det på flera år. Men nu kände jag bara så här. Nu vill jag att de ska bli så här långa igen. Och nu är jag typ inne på vecka 2-3 typ. Jag kan i alla fall varmt rekommendera Surfers. Och om ni ska till Gotland senare i sommar, se till att verkligen försöka boka bord nu. Helst igår. För det är redan så mycket som är fullbokat. Men jag tänker så här, ni får helt enkelt följa med imorgon igen. Imorgon ska det bli jättebra väder, så att jag och Gustav tänkte dra till Tofta. Det brukar ju vara väldigt obehagligt mycket folk där mitt i sommaren. Men nu är det ju som sagt då, som jag nämnt 100 gånger, inte så jättemycket folk på Gotland än. Och då tänker vi att det är ganska nice att hänga på Tofta, för det är ändå en fin strand. Finns ju Tofta Beach House som vi tänkte försöka besöka. Men mer om det imorgon. Hejdå! 3 dagars vlogg, det är inte ofta det. Nu har jag och Gustav suttit och jobbat några timmar. Klockan har hunnit bli ungefär 11. Och vi ska börja röra oss ut mot Tofta som jag nämnde igår. Och det är strålande väder. Nu har vi tagit oss in på Tofta Beach House. Och det här var ju det stället vi ville besöka förra året. Men då var det fullbokat. Och det var då vi var på Tofta Beach Club. Och Tofta Beach Club kan jag faktiskt inte rekommendera. Men hittills är det här stället så jävla nice. Alltså det är så fint. Ligger precis vid stranden. Jättetrevlig personal. Väldigt nytt och fint liksom. Då kan man hyra en sån här solsäng. Man kan äta lunch här uppe.
kan äta lunch här. Vatten. Ja, jättemysigt. Och nu ska vi välja någonting att äta. Och jag tror att vi kommer beställa varsin burrata sallad och sen en pommes till. Så man får lite carbs, va? Sen är jag lite sugen på att beställa någon av deras alkoholfria drinkar. Nu har vi fått en liten matbricka. Jävligt nice att man fick äta sin lunch här på solsängen. Här ska vi ha det jävligt bra idag. Så jävla mysigt. Ni bara snälla, säg det en gång till. Säg det en gång till. Oh my god. Kolla min alkoholfria drink. Man hatar inte rabarber direkt. Ni men snälla gud. Tack Finis. Wow. Alltså kolla på kolla det här. Kolla dippen. Ja, den ser jättegod ut. Hoppas det är någon god majonnäsdipp. Back home efter en underbar dag på Tofta Beach House. Alltså det var verkligen så jäkla fint och jäkla nice. Både jag och Gustav var jättenöjda med vår burrata sallad. Den kan verkligen rekommenderas. Alltså en sallad kan ju vara världens tråkigaste grej att beställa. Eller så kan man bli väldigt positivt överraskad av att det var så gott. Och så var det i det här fallet, så det känns väldigt kul. Idag har jag lyssnat lite på ljudbok samt hunnit lyssna på Drakes nya album. Och då kommer jag bara tänka på att tipsa er om att ni kan självklart också köpa refurbed hörlurar eller högtalare. Alltså det finns ju massa olika typer av tekniska prylar på hemsidan. Så det är ju verkligen inte bara iPhones som jag visade i början av vloggen. Och nu har det blivit dags för ett träningspass. Och jag tänker att ni ska få hänga med. Vi har tagit oss igenom halva delen, eller första delen. Och nu ska vi göra den andra delen. And I'm already dead. Vad tyckte du om första delen? Superjobbigt. Jag tycker faktiskt att vi båda var jävligt bra. Vi fick bra tid båda två. Ja. Köttade på. Det hade typ inte kunnat gå så mycket snabbare. För oss alltså. Kanske lite, men... Okej hörni, jag är hemma igen. Den här vloggen blev lite hoppig, men jag hoppas att det känns okej ändå. Och innan vi avslutar så vill jag bara säga en sista grej om Refurbed. Och det är att när du handlar hos dem så blir helt enkelt dina köp 100% hållbara. Och de planterar alltså ett träd för varje köp som du gör hos dem. Och mer om det kan du läsa här. Tusen tack för att ni har kollat på den här vloggen. Jag ska försöka att vara lite bättre på vloggen den här sommaren än vad jag var förra sommaren. Jag kommer ihåg förra sommaren jag var så här. Gud, det är så nice med sommarvloggar. Jag ska vlogga hela sommaren. Och sen bara klipp till att jag typ vloggade en gång under hela sommaren. Men jag har i alla fall vloggat 2 somriga vloggar. Och jag ska försöka hålla i det här. Hejdå, puss och kram. Tack för att ni har kollat. Har jag typ mat?